Världens längsta sån här gången, asballt. Och vi går mot de här bergen där borta. Det är svårt att veta vilket som är Kebnekaise. Jag tror inte det är där, för det är ju ingen snö på direkt. Alltså tänk om det var sån här väg hela tiden, då skulle det vara hur lätt som helst. Försvinner här framme. Vad är du? Där är du. Så. Ja. Tillbaka till de här stengrejerna. De här är lite roliga i alla fall.